Hej! Elinor här. Idag tänkte jag lägga upp min första video för er. Så jag hoppas att ni tycker om den. Varsågoda. Vad är det som händer? Rädslan för förändring har förmodligen aldrig varit högre. Vi tvingas nu alla utanför vår komfortabla zon. Och begrepp som säkerhet och trygghet har suddats ut. Och framtidens osäkerhet ligger som ett hot framför våra ögon. Den här bilden är vad media implementerar om och om igen för våra sinnen. Men stanna upp ett ögonblick och se vad som verkligen händer. Osäkerhet kan vara skrämmande för många. Det vi inte kan förstå är vi rädda för, eftersom vi inte har någon kontroll över det. Det vi inte förstår kan vi inte heller älska, eftersom att det får mig att känna mig osäker. Det resulterar sedan i rädsla, eftersom osäkerhet om något ofta utlöser en kaskad av katastroftankar för att göra oss redo att slåss, fly eller fäkta. Vad är då rädsla? Fear. False evidence appearing real. Jag minns när jag var liten och rädd för mörkret. Och så snart lampan var släckt trodde jag att jag kunde höra läskiga ljud. Jag fantiserade om spöken och monster som gjorde mig ännu mer rädd. Men så fort jag tände lampan så släppte rädslan inom mig. Det handlade ju bara om att inte kunna se vad som var i rummet när ljuset var släckt. Och när jag sen tände lampan igen så kunde jag se vad som fanns i rummet. Vi är ofta rädda för vad vi inte kan se, eftersom det betyder att vi inte har någon kontroll. Vi är födda med ett sinne som kan visualisera och fantisera, och det kan antingen hjälpa oss att skapa det vi vill ha och uppleva, eller det vi inte vill ha och uppleva. Men inget av det här är rätt eller fel. För när jag skapar det jag inte vill ha, så blir det kanske lite tydligare vad det är jag vill ha istället. För lidandet brukar faktiskt klargöra detta om jag är uppmärksam. Och då leder det mig förhoppningsvis in på en annan väg. Att lära sig av sina misstag är att växa i mognad. För det ger lärdom om att allt kommer att passera. Det resulterar i att jag blir mer medveten om min kapacitet och förmåga. Jag lär känna mig själv bättre och min självkänsla växer. Förändring är nödvändig när det gamla inte får mig att växa längre. Annars hamnar jag i stagnation, vilket skapar rastlöshet och frustration. Vi behöver vara i ett flöde för att må bra och vara kreativa i vår skapelse. Annars så hamnar vi till slut i depression och utbrändhet. Och är inte det exakt det vårt samhälle har reflekterat ett tag nu? Jag tror att det som händer nu är naturens gång. Allt kaos och förvirring vi upplevt hittills är bara effekten av ett samhälle som bygger på våra lagar, normer och regler, där det naturliga flödet inte passar in längre. Vi lever i en förmänskligad värld, och utanför denna värld hittar vi naturens cykler. Där det knoppas på träd och buskar, fåglarna sjunger in våren, oavsett om aktiemarknaden kraschar eller att soppapriserna går upp. Naturen berör sig inte av alla måsten och finanskriser. Den fortsätter obemärkt oavsett våra trosystem, lagar och normer. Det är vi människor som lever i det drama som vi har skapat. Tills det händer någonting oväntat som stör vår vision. Då gör vi helt plötsligt allt för att försvara denna illusion. Men vad är det vi försvarar? Det kanske är dags för en ny vision, där medvetenhet om sanningen är oundviklig för vår fortsatta tillväxt. Kan det vara så att den materiella och dualistiska eran är så pass mättad och måste förändras till gagn för alla? Det är dags att bjuda in kärleken i våra liv och till varandra istället för dualismens rädsla, ensamhet och separation. Det har nog aldrig funnits en så stor möjlighet som det gör nu för en förändring till det bättre.
Men för att detta ska kunna gro så behöver vi positiva inflytanden runt oss. Och positiva influenser som inspirerar och lyfter fram varje individs fantastiska kapacitet och förmåga istället för att fokusera på alla fel och brister. Jag tror att det viktigaste är att göra någonting vi älskar och fokusera på det, oavsett vad andra säger eller tänker om det. För när jag gör det jag älskar, då drar jag till mig de rätta omständigheterna och de rätta människorna som resonerar med just mig. Och det skapar ett naturligt flöde av lycka och inre frid som uttrycker sig i just framgång. Och det i sin tur inspirerar andra att göra detsamma de med. Vi behöver tänka nytt som lyfter upp istället för att trycka ner. Det finns så mycket potential i tider som dessa om vi bara öppnar ögonen och lyfter blicken. Vi behöver hjälpa dem som har det svårt, men genom att lyfta fram deras kapacitet och förmågor och ge dem hopp igen. Det är här och nu som vi skapar vår framtid. Så varför inte göra det inspirerande och värdefullt? Jag behöver ställa mig själv frågor som: vilket slags inflytande vill jag vara för mig själv och för andra? Och att fokusera på de möjligheter och lärdomar som kommer från denna kris. Jag känner att människor tenderar att vara mer kreativa när någonting hotar deras sfär. Och även om det känns meningslöst och fruktansvärt för många just nu, så är det nu som vi kan hjälpa varandra till ett vänligare och mer funktionellt samhälle där vi verkligen ser varandra. Jag tror att det är tider som dessa som verkligen lär oss att leva och älska igen. Sådär, det var allt för mig för den här gången. Och glöm inte att prenumerera, men framförallt kommentera. Vi ses snart igen. Hej då! You say take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance?